Gluten verkar farligt. Att äta mindre gluten när man inte har sjukdomen celiaki, det vill säga glutenintolerans, ger inga hälsofördelar överhuvudtaget. Faktum är att det inte påverkar magen eller tarmarna alls. Dessutom missar man fullkornet som Världshälsoorganisationen och många andra anser förebygga våra vanligaste levnadsvanesjukdomar mest av allt. Däremot, för de som lider av celiaki är gluten direkt skadligt. Celiaki är en autoimmun sjukdom, det vill säga kroppen reagerar på sin egen vävnad, vilket resulterar i att tarmluddet på tarmens insida försvinner. När de med celiaki äter helt glutenfritt växer luddet tillbaka och tarmen suger upp all näring igen. Om du är osäker, gå till läkare istället för att laborera själv.